Och jag antar att jag är väl tänkt som det mest gränsöverskridande man kan ha på en Västerbottendag på ett Grand Hotel, med tanke på det läte som jag talar. Men då ska jag göra ett par reservationer. För det första så har jag varit mycket djupare i er än vad ni kan tro. För första gången som jag var gift så var jag gift i Petikträsk i Västerbottens inland. Och det betyder att de här pågarna som jag har, när den ena av dem pluggade på Karolinska och kom till hudvården, så stod professorn där och talade om en märkvärdig hudsjukdom som bara finns i Västerbottens inland och som yttrar sig i att huden blir mycket tjockare och mycket hårdare än eljest. Och medan professorn talar så vecklar det ut sig 196 centimeter valp som håller upp händerna och demonstrerar för hela omvärlden hur den här hudsjukdomen egentligen ser ut. Och det är min son och det är jag oerhört stolt över. Sen håller jag just nu på med en bok som jag inte har att sälja, så att ni kan liksom bara lyssna utan att behöva känna dåligt samvete för att ni inte går bort och får den signerad. Det är Skånes historia i tre band. Och när man sätter igång med det och är som allra längst tillbaka, så tänker man längre bort ifrån Västerbotten är det väldigt svårt att komma, både tidmässigt och geografiskt. Och det är totalt fel. Därför talar ni gränsöverskridande, så ska ni veta att redan i slutet av jägarstenåldern hittar vi skånska flintyxor i Västerbotten. Och ni har vid Bjurselet i Byske utanför Skellefteå en fyndplats där man har hittat 300 stycken skånska flintyxor. Och då är liksom frågan, vad i all sin dag hade de där att göra? Och går man in på Skellefteåmuseets hemsida, så tror de att det var skåningar, eller de säger sydskandinaver för att det ska låta lite märkvärdigare. Men det är skåningar som det handlar om. De tror att det var skåningar som kom dit upp med flintyxorna och några sädeskorn och började ta in jordbruket. Och det här är ganska jämnt 4000 år sedan. Vi som tittar på det från vår kant, vi har väldigt svårt att föreställa oss att nonna flyttade dit upp på den tiden. Så vi har en helt annan förklaring. Och det är att handeln kom igång redan vid den här tiden. Och att vi inte kan se handeln, det beror ju på att det ni hade var så mycket märkvärdigare än det som kom söderifrån. Ni hade pälsverken och hudarna som gjorde att ni kunde köpa de här flintyxorna. Men det stannade inte vid det. Därför att när sedan handeln med Europa kom igång och vi skulle ha brons upp till den här delen av världen, vem i all sin dag nere i Centraleuropa brydde sig om någon jädrans skånsk flinta att byta emot den här värdefulla metallen? Utan det som räddade skåningarna var att de kunde dumpa flinta utanför Skellefteå och få med sig pälsverken och sen få det de verkligen ville komma åt. Poängen i de här tidiga fynden, det är hur väldigt
tidigt. Vi börjar utnyttja varandras fördelar och handla över de här avstånden. Och att på något sätt så har hela drivkraften i vår utveckling har varit att man har begripit att i olika delar av landet finns det olika saker att utnyttja. Och det är det som har folk att röra sig, och det är det som har fått oss att utveckla naturtillgångarna, och det är det som i grevens tid i alla fall har gjort oss rika. Malou har alldeles rätt. Jag hör inte till pessimisterna. Jag hör till de här som säger klart att det blir bättre i framtiden. Och det är faktiskt så att det har vi ganska skaplig empiri på. Där finns en annan skåning som har uttryckt hela den pessimistiska livssynen i en liten låt. Det är när Hasse Alfredsson sjunger: man kan undra om barna någonsin får ett glas öl. Vi som har jobbat på Finansdepartementet, vi kan tala om för Hasse Alfredsson att det är alldeles missriktat. Därför att när vi går tillbaka och tittar på utvecklingen så visar det sig att under i stort sett hela 1900-talet ökar produktiviteten med 2% om året. Och 2% om året kan låta lite fjuttigt, men när det håller på år efter år betyder det att vi blir dubbelt så rika ungefär var 30:e år. Så svaret på Hasse Alfredssons fråga, det är: när barna kommer att få 2 glas öl, om det är det som de står efter i denna världen. Problemet är bara att produktivitet är inte snutet ur näsan. Man måste göra någonting för att det ska gå bättre och smidigare och enklare. Och det är då som de här gränslösa mötena kommer in. Vi vet när det är idéer som bryts emot varandra, så man ser de där nya möjligheterna som vi inte hade tidigare. Den här släkten som jag gifte in mig i Petikträsk, den finns i litteraturen. I en av sina tidiga böcker så beskriver Sara Lidman hur inlandet koloniserades. Hur det kom 2 stycken knäktar i början på 1700-talet nerifrån kusten. Den ene hette Fågel, den andra hette Ferel, och det får vi sörlänningar lära oss att det betyder fjäril. Fågel och Fjäril letade efter någonstans att bo. Och Sara Lidman är väldigt diskret på varför de begav sig inåt landet. Men jag tror jag vet varför. För det var vid den här tiden då ryssarna härjade hela kusten för att knäcka Karl den 12:e och få oss att sluta fred. Och Fågel och Ferel var säkert kloka pojkar som tyckte att det var vettigare att dra mot inlandet än att bli slaktade av ryssar. Och då hittar de var sin fiskrik sjö, och det ena är Missenträsk och det andra är Petikträsk. Och det är den tidiga kolonisationen av inlandet. Varför gjorde de det här? Jo, därför att det fanns en föreställning om att uppe hos er finns det någonting märkvärdigt att hämta. På 1600-talet, som jag har jobbat mycket med, då hade Axel Oxenstierna en svåger som hette Karl Bonde.
Och Carl Bonde är märkvärdig därför att det är han som startar väldigt mycket av den systematiska bergsbruket i detta landet. Han startar bergskollegiet, han ser till att importera de tekniker vi behöver för att utnyttja gruvorna. Och han har en vision för framtiden som fortfarande går att googla sig fram till. Och det är att det är Carl Bonde som skriver: i Norrland hava vi ett Indien. Och Indien var det allra märkvärdigaste man kunde tänka sig. Därför att i Västindien hade spanjorerna hämtat guld och silver. Och den tanke som fanns i detta, det var att vi kan också hämta guld och silver genom att göra någonting av Norrland och berika oss på det. Carina Eriksson peppade mig när jag skulle gå hit. Hon sa, du får inte lov att bara prata om de traditionella näringarna. Men poängen är väldigt mycket att där finns ett spänningsförhållande när vi tittar på hur ekonomier utvecklar sig. Där det å ena sidan är det gränslösa mötet, det oväntade nya som kommer in och befruktar oss. Men där också den solida förankringen i det som vi är allra bäst på och behärskar sedan ganska lång tid tillbaka. Det är det som ger oss grundvalen där vi kan ta emot det nya och göra någonting av det nya som vi möter. Vad betyder det? Jo, om ni tänker på det här med globalisering, så har det blivit en av de allra vanligaste glosorna som man svänger sig med i debatten runt omkring oss. Men när man tittar på vad globalisering egentligen är för någonting, så är en av de allra viktigaste delarna det är att saker och ting rör sig så mycket lättare över gränserna i våra dagar. När jag läste nationalekonomi i början på 70-talet, då fick vi lära oss att vad som gör ett land rikt beror på vilken produktionsfaktor den har riktigt mycket av. Och produktionsfaktorerna, det var råvaror, det var teknik, det var kapital, det var arbetskraft. Och det roligaste exemplet av dem allihopa, det är att inga käkar så mycket socker per capita som engelsmännen gör. Och tack vare att de äter så himla mycket socker så har de den starkaste kak- och godisindustrin i hela världen. Det var liksom den direkta kopplingen mellan ett lands egenheter och deras framgångar på den internationella marknaden. Men sen början av 70-talet så har väldigt mycket förändrats. Containerrevolutionen har tagit hand om råvarorna. Nätet kan ni ladda ner nästan vilken teknik var ni helst i världen ni befinner er. Och kapitalet glider alldeles fritt över gränserna. Där finns bara en enda produktionsfaktor som är lika trög idag som den var på den tiden. Och det är människorna själva. Det är arbetskraften. I våra vuxna liv flyttar vi bara 1,8 gånger över kommungränsen. Och vi har ändå inget att skämmas över. För tyskar och fransmän, de är ännu trögare än vad vi är. De biter sig fast i den torva där de är födda.
Och vad det här betyder är det egentligen två saker. Det allra viktigaste ni har, det är människorna som bor hos er. Vad de vill, vad de kan, vad de frågar efter. Därför att i dagens lokaliseringsdiskussioner har den här trögheten gjort att arbetskraften väger allra tyngst av alla produktionsfaktorerna. Ska man börja en verksamhet någonstans så måste man ställa frågan: finns det de som kan göra jobbet? För är svaret på den frågan nej, då lönar det sig inte att fortsätta. Men det betyder inte nödvändigtvis att det är de som finns där just nu som ska göra allt jobbet. När jag försökte komma in i den här bondskan och samhällena i inlandet så kom det någon gång ur mungipan på någon av svärföräldrarna att hon hade ju varit förlovad med en från Renströms gruvan tidigare. Punkt, punkt, punkt. Alltså underförstått så fick hon nöja sig med en från Malmö istället. Det var liksom, då förstod man hur himla utanför man var i det hela. Och så där såg ju ganska mycket av diskussionen ut på 60-talet när vi flyttint blev en av de viktigaste parollerna i den inhemska debatten. Den parollen är oerhört korkad. Därför att flytt man inte så händer där ingenting heller. Och händer där ingenting, då hamnar man rejält på efterkälken. Och hamnar man rejält på efterkälken så blir man tvungen att flytta till slut ändå. Det är liksom så det ser ut i denna värld. Och då kan man säga, Västerbotten hör ju till det märkvärdigaste där finns i detta landet. Ni är så annorlunda mot resten av Europa att hittar ni ute i Europa bara någon promille miljöfrikar så räcker det att bli över för att befolka ert län ett par, tre gånger om. Alltså, där finns en dragningskraft, där finns något annorlunda som gör att människor är beredda att söka sig till Sverige överhuvudtaget och till det norrländska och västerbottniska i all synnerhet. Men då måste vi erbjuda ytor där det här utbytet kan äga rum. Och det är därför som jag håller helt med Aida Hadzialic att Umeå hör till det allra bästa vi har gjort i den vägen. Gösta Skoglund borde hyllas dagligen och stundligen på de här sammankomsterna på Grand. Därför att när Skoglund såg till att universitetet hamnade i Umeå förvandlade han en sömnig liten residenshåla till någonting som har potentialen att befrukta de traditionella näringarna på ett sätt som får hela regionen att växa och bli mer dynamisk. Och hur kan man göra det? Ja, här har varit mycket tal om teknik och design. För det är jättespännande och jätteroligt att titta på. Men jag har en mycket krassare tanke. Jag kan vara väldigt förvånad över att i det här teknikfrälsta landet som Sverige är, med fler civilingenjörer på befolkningen än ni har, tror jag, någon annanstans i Europa. Varför har vi stannat vid
verkstadsindustrin och det som är gjort av metall. Varför finns det inte en skoglig civilingenjörsutbildning i detta landet? Varför har inte något av de svenska universiteten förstått att när vi utbildar kemister för massaindustrin på ett håll och folk för träsågverken på ett annat håll och de för möbelproduktionen på ett tredje håll och att bygga hus i trä som kommer mer och mer på ett fjärde ställe. Då gör vi oss mycket, mycket dummare än vad vi skulle behöva vara. Därför att det är när man låter de här mötas och träffa varandra som det kommer igång ett idéflöde och en idéproduktion som tar oss mot de där nya produkterna som vi behöver för att hävda oss. Och inte bara de nya produkterna utan också de nya tjänsterna. Därför att när man hanterar det som är konkret och fysiskt och greppbart, att då händer där också saker i huvudet med hur man kan använda dessa. Vi tror att en pryl är en pryl är en pryl. Men i själva verket så förändras prylarnas användning hela tiden. Om ni reser åt ett helt annat håll, ner till Beaune mellan Lyon och Dijon, så finns där världens äldsta bevarade sjukhus som var i drift ända in på 50-60-talet och där de nu ställer ut de kirurgiska instrumenten för 1300-talet. Och när den här valpen med de konstiga hudsjukdomen var där så konstaterade han att det är samma instrument som de använder idag. Det är bara det att under de här århundradena har de lärt sig att lägga helt nya grepp och snitt med de här instrumenten och därmed också göra dem till någonting annat. Det är därför som min idé om den skogliga civilingenjörsutbildningen. Det handlar inte bara om plank och massa och möbler. Utan det handlar väl så mycket om tankarna. Vad gör man med plankorna och massan och möblerna? Och hur kan man få dem att samspela med varandra? Och laden i denna civilingenjörsutbildningen nära designhögskolan, ja, då kan det hända riktigt roliga grejer runt omkring den. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit.